Hej på vänner! Ja, idag ska vi installera en DC-DC-laddare. Katja har kommit tillbaka, hon vill ha en DC-DC-laddare installerad. Och hon sedan tidigare har andra Victron-produkter som smart shunt och MPPT-regulatorn till solcellerna. Och det här ska vi koppla ihop också med en temperatursensor som känner av temperaturen vid batterierna. Och allt det här sitter ihop i ett internt nätverk via blåtand så att produkterna kommunicerar med varandra för bästa optimering av laddning och så vidare. Ja, är ni intresserade? Ja, men då så. Då går vi in. Häng på! Ja, DC-DC-laddaren är installerad och klar. Och det jag tänkte rekommendera det är att dra minus- och pluskabel, svart och röd kabel, ifrån startbatteriet då, till DC-DC-laddaren. Och sen kontakterar ni sätter i kablarna i DC-DC-laddaren på input, plus och minus. Och så väntar ni med sist att koppla in kablarna på startbatteriet. Och när ni har gjort det, den dragningen, så ska DC-DC-laddaren konfigureras, ställas in då vilket batteri, AGM eller gel eller litium eller vad ni har. Och allt det här står jättebra och tydligt beskrivet i Victrons Energy på svenska. Och jag kommer under den här videon lägga länkar direkt till den manualen. Och DC-DC-laddaren ska ju också ställas in om ni har en smart generator eller en vanlig generator. De här två sakerna behöver man ta reda på om man har en smart generator eller en vanlig generator i sin husbil. Det ska ställas in i DC-DC-laddaren. Och glöm inte att säkra av ifrån startbatteriet plus kabeln och ifrån DC-DC-laddaren till Bodis-batteriet plus kabeln ska också vara avsäkrad. Så att, som ni ser på den här elritningen så ser ni schematiskt vart säkringarna är placerade. Summering. Dra kablar från startbatteriet till DC-DC-laddaren. Koppla in kablarna plus och minus på input på DC-DC-laddaren. Därefter kopplar ni på polerna på startbatteriet på kablarna. Efter det så ska ni ställa in, allting står i manualen. Efter det så ska ni ställa in vad ni har för typ av batteri på Bodis-batteriet då. Därefter så kopplar ni kablarna på output ifrån DC-DC-laddaren till Bodis-batteriet. Och som sagt var, glöm inte säkra av ifrån startbatteriet och Bodis-batteriet. Precis som ni ser på ritningen här, elschemat. DC-DC-laddare 30 ampere. Och som det står 12 volt till 12 volt. Vi tar alltså plus och minus ifrån startbatteriet som ni ser på den här bilden. På input på DC-DC-laddaren. Och på output så är det ju plus och minus då utifrån laddaren. Och i Katjas fall som äger den här husbilen så har ju hon en smart shunt där. Så att minus på output ifrån DC-DC-laddaren går ju då till minus, som det står, to system minus. Och plus på output går till Bodis-batteriets plus. Sen ser ni två kablar härifrån, smartskjunten. Den ena där det står V-batt på, den går till Bodis-batteriet och då läser den av batteristatus, volten, från Bodis-batteriet. Den som det står AUX går till startbatteriet då. Och det kan man tänka på när man kopplar in en DC-DC-laddare. Att du har ju plussen in ifrån startbatteriet där. Så AUX som det står där, den röda kabeln, går då till plus input som är startbatteriet då. Den här DC-DC-laddaren är sponsrad ifrån Invert-butiken. Och Invert-butiken är återförsäljare för Victron Energy. Och deras hemsida kan jag rekommendera starkt att ni går ut och läser. För de har väldigt bra kunskapsläsning vad gällande
på enkel svenska bra beskrivet hur produkterna fungerar och ska installeras. Så det rekommenderar jag starkt att gå ut och titta. I det här fallet så har ju då Katja en DC-laddare. Och sen har hon en smart shunt ifrån Victron. Och sen har hon MPPT solcellsregulator ifrån Victron Energy då. Ja, här har vi tempsensorn som ska klistras dit. Det sitter en tejpbit på baksidan på den här. Och den här kopplas in då med plus, den röda kabeln på pluspolen och minus pol till den svarta kabeln där. Och sen skickar den här information datan via blåtand till de andra Victron-produkterna för bästa optimering. Så vi tar och installerar den här och sen tar vi och konfigurerar i Victron-appen. Då var tempgivaren installerad. Ni ser att den blinkar blå där och den sänder blåtand nu till Connect-appen. Så att det är nästa att konfigurera. DC-DC-laddaren startar automatiskt. Den känner av när motorn är igång. Så att den saken finns redan inställt i DC-DC-laddaren. Och det finns en liten grön kontakt som ska sitta i DC-DC-laddaren för att aktivera den funktionen då. Ja, då var vi inne i Katjas mobil i hennes Victron Connect-app. Och det ni ser här är ju då device list. Det är Katjas devices, produkter, Victron-produkter som hon har då kontakt med via Victron Connect-appen då. Via blåtand. Och Katja har en smart shunt. Och vi installerade en batteritempgivare. Och DC-DC-laddare. Och solcellsregulatorn. De här är då, har då kontakt via blåtand med hennes Victron Connect-app på hennes telefon. Och vi ser att vi är inne i en local, den lokala så att säga. Om vi vill läsa av datan på distans så kan vi också det, men då behöver vi ha en device, en produkt som heter Global Link 520. Och den produkten har jag installerat i en annan video som ni kan se här. Är ni intresserade av hur den fungerar så gå gärna in och kolla på den videon. Och jag tänker så här att vi går vidare och tittar lite på Katjas smartshunt här. Här ser vi smartshunten Katjas. Och kugghjulet här går vi in på inställningar, settings när vi trycker här. Den här symbolen visar att smartshunten är kopplad i kontakt med det interna nätverket, det jag nämnde om förut, att produkterna pratar med varandra, kommunicerar, delar data. Och i just detta tillfälle så har Katja 93% av kapaciteten i batteriet. Voltage, volt i bodelsbatteriet 12,74. Och vi har en förbrukning på 0,55 ampere. När det är ett minus här så har vi någonting som drar ifrån bodelsbatteriet. Är det plus, då tillför vi ifrån någon laddare så att säga också. Minus 7 watt. Minus alltså, det förbrukar 7 watt. Och vi har time remaining, 10 dagar med den här förbrukningen. Och här ser vi också startbatteriets volt. Och det visade jag förut att den är kopplad via AUX. På smartshunten, röd kabel direkt till input plus på DC-DC-laddaren. För den är ju då kopplad direkt till startbatteriet. Så vi slipper dra egen kabel för smartshunten då. Och den här är ju hjärtat i husbilen så att säga. Det här har vi ju koll på. Vad vi har för förbrukning. Hur många dagar eller timmar vi har kvar som vi kan använda oss av kapaciteten i batteriet och så vidare. Batteritempgivaren som vi klistrade på vid batteriet. Ni ser, den visar då temperaturerna vid batteriet och den visar också även batteristatus vid bodelsbatteriet då. Och även här är ju den kopplad till det interna nätverket och skickar data om temperatur. Speciellt till solcellsregulatorn
som optimerar efter temperaturen. Ja, då har vi Katjas DC-DC-laddare. Så här ser appen ut, eller själva devicen i Victron Connect-appen. Och som ni ser nu, off står det. Ja, Katjas husbil är inte igång. Den kommer gå igång automatiskt eftersom vi har något som heter Engine Shutdown Detected. Och det heter spårning av motoravstängning på svenska. Och den känner av helt enkelt när motorn är igång. Och den är alltid aktiverad som stannar när laddarläge valts. Och här ser ni då input på DC-DC-laddaren är 12,9 volt. Och vi går in här på kugghjulet och väljer då vilken batterityp modell vi har. Om det är AGM, bly, litium, gel eller vad det nu kan vara. Och så ser ni här output voltage när den är igång, vad den levererar. Samt så kommer den också visa för state of charge. Det finns olika, det finns bulk, absorption, floating med mera. Så den kommer att bli aktiv då när vi har startat bilen. Och då ser vi att den är igång. Ja, sist men inte minst på Katjas device list så har vi solcellsregulatorn då. Och solcellsregulatorn tar ju då data ifrån och kommunicerar med den batteritempgivare som vi installerade. Och vi ser att den är i kontakt med det interna nätverket här. Och sen ser vi då värdena ifrån solceller och det som den levererar. Och värt att nämna Victron Energys produkter, där det står smart på produkterna, så innebär det att de har blåtand och kan kommunicera med blåtand då. Ja, vill ni beställa Victron-produkter via återförsäljaren invertbutiken.se och mecka själv, så får ni jättegärna använda husbilsvloggen som rabattkod, så får ni 10% rabatt vid checkout. Ja, vad brukar vi säga på den här kanalen? Ja, ta hand om varandra. Ha en härlig, god sommar och värmen är på G här. Och som sagt, va, kör snyggt och säkert. Ha det gott till nästa gång. Hej då!